kommer till ett ställe och vill ha en liten motorcykel. Oh. Och det jag ser. Ett jäkla sko. Hålla bandet. Oj, oj, oj. Vad hänger till? Vad fan är du då? Nej, jag kör så. Ska gå till ramparna och se om jag hittar någon motorcykel eller något. Men jag trodde du var vid flygplatsen. Ja, jag var det. Nej, inte det längre. Jag krockade in en avvaro och sa bara min typ älskade bil, fast på engelska. Oh, oj, oj, oj. Kom igen. Nu går det för fort. Har du mycket trafik eller? Ja. Har du på high? Åh, oh, jävla. Det var ju inte helt planerat. Vad fan är du någonstans? Jag är på väg till ramperna. Det är den skoten med. Jag är som snygg motorcykel. Jag är på att köra för långt. Ska köra in lite med skoten va? Körs in i helvete, den går jag bra med. Jag gillar att jag drog en turism och får bakhjulet med en skoter. Asså? Mm. Men så att de kör... Drar inte i så mycket. Och... Nej, det här var inte kul. Det var skoterlandet här. Nej, fan vad du kör med skoten där. Oh, den var så snabb. Oh, den började brinna där. Oh jävlar, han hoppade ut. Det hoppade ut så svär upp liksom det helvete. Det är bara för svann bilarna. Oh jävlar. Det var han gasade på. Jag skulle ta den i bilen, men det... Han drickade lite kaffe istället. Som en skott när den lilla bilen. Oj, lite gung i dämpningen bara alltså. Vänta, jag kom. Vad fan gör du? Jag vet inte om jag ska sitta där. Ska du dra? Vad fan då för? Så jobbar man, vad fan är det då? Oh, där var en Mustang. Jävlar. Oj.
Men det funkar eller? Hoppa här borta. Jag ser nu. Hoppa igen då. Ja, men jag kommer snart upp då. Oj, ursäkta. Starta. Aj. Så är du inne nu igen? Mm. Ja. Nu åker det här då. Vad ska du ha då? Varför ska du dra då? Ja, jag sa inte förut. Men skit i jobbet. Uff. Livsfarligt, vad fan. Dra. Ja, okej. Vi hörs nu då. Ja, det gör vi. Ja, jo. Ja. Ja.
har man ensam här nu. Ursäkta, vi har botten. Nej, jag måste stänga av Skype. Fan, det är som om de har smörat backen för fan vad jag har. Bara koppla på släpet. Jag tar lång tid att springa en däck på den här jäveln då. Thank you.
marken lite. Ja, men ja, nu vi ses i nästa. Fan. Ursäkta, vi ses i nästa video. Det gör vi.